och Kirsti var givetvis överlycklig. Till skillnad då från Peter. Hej igen, Sam. Hej, hur går det med nerverna? Jo, det går bra. Jag är jätteglad att du är med igen. Du är en av de rösterna jag kommer ihåg av under alla år som det är unik och jävligt bra. Så jag är skitglad att du var här. Vad ska du sjunga? Jag tänkte sjunga den här I'm Learning to Fly med Tom Petty. Så... Okay. Lycka till. Okej. Okay. Tack. We started out on a dirty road. The sun went down as I crossed the hill. And the town lit up and the moon got still. I'm learning to fly, but I ain't got wings. Coming down is the hardest thing. Is the hardest thing. Jag visste att du hade det i dig. Jag har aldrig tvivlat på din röst, Sam. Det har aldrig varit ett problem. Jag tyckte om det, det vet du. Din nervositet tidigare har gjort att du såg, för att vara ärlig, ganska fånig ut när du sjöng. Och jag tror att det handlar jättemycket om dig, att bara så här våga släppa fram Sam och bara sitta rakt upp och ner och bara vara. Jag tycker att du gör en jättebra audition idag. Tack så mycket. Sist vi såg så Sam tafflig, nervös, darrade på rösten. Du gjorde inte speciellt bra ifrån dig enligt mig. Det var ganska tråkigt. Idag så har du levererat den bästa audition jag någonsin har sett i Idol. Tack så mycket. Shit alltså. Ah fan, mår jag bra. Tack. Ah.